Kurila ja Patila. Pendolino 44 till Helsingfors avgår från spår 1. Detta tåg stannar i Dickursby och Böle. Pendolino 44 to Helsinki leaves from track 1. This service will call at Dickurila and Patila. Lahti avgår från spår 8. Detta tåg stannar i Hikiä, Oitti, Mommila, Lappila, Järvelä och Herrala. G-train to Lahti leaves from track 8. This service will call at Hikiä, Oitti, Mommila, Lappila, Järvelä and Herrala.